Så, då ska vi avgöra om de här punkterna ligger på samma linje eller inte. Vi har två personer som inte riktigt är överens. Och då är det så här att två punkter som ligger på en rät eller på samma räta linje Har samma lutning mellan punkterna som linjens lutning. Vad betyder det här? Då? Jo, om man ritar en rät linje så får man ju en oändlig mängd punkter som ligger på den här linjen. och Tar jag ut två stycken av de här två punkterna på en rät linje och räknar ut lutningen mellan de två punkterna så kommer den lutningen att vara lika stor som linjens lutning. Så linjens lutning kommer alltid att vara lika stor som lutningen mellan två punkter som finns på samma linje. Så det jag behöver göra här då är att räkna ut lutningen mellan den här första punkten och den här andra punkten och räkna ut lutningen mellan den här andra punkten och den här tredje punkten. Och skulle jag få samma lutning här då, då kommer ju de här att ligga på samma linje. Men skulle jag inte få samma lutning, nej, då ligger de inte på den här linjen. Så vi tittar på punkterna. Vi tar minus 6, minus 1 och den här punkten 3, 4. Och så räknar jag ut k-värdet för det här. Förändringen i y genom förändringen i x. Så vad får det här? Ja, Vi tar det här som punkten 2 och det där som punkten 1. Så Det blir 4 minus minus 1. Sen blir det 3 minus, minus 6. Sådär. 4 minus, minus 1. Det är 5. 3 minus minus. Det blir plus. Så 3 plus 6. Det är 9. Så lutningen mellan de här två punkterna är 5 niondelar. Och så tittar jag på punkterna eh, 3, 4 och 10, 8. Och så tar vi k-värdet, förändringen i y genom förändringen i x. Sådär, och då väljer jag det som punkten 2 och det som punkten 1. Så då får jag 8 minus 4 och 10 minus 3. 8 minus 4, det är 4 va. 10 minus 3, det är 7. Sådär va. Och då är det så här att om vi kallar den här för K1 och den där för K2 då så får vi att K1, lutningen för de här två punkternas linje då är inte detsamma som den lutning som jag får mellan de där två punkterna. Alltså ligger punkterna inte på samma linje. Så där. Vi har alltså en lutning mellan de här båda punkterna. Och så sen har vi en annan lutning mellan de där två punkterna. Och en rät linje, det är ju en linje som man ritar med linjal. Den är ju inte böjd på något sätt så där Så att, nej, eh, Vilma har inte rätt. Utan det är Madeleine som har rätt. Så svar Madeleine har rätt. Eh, punkterna ligger inte på samma linje.